Okej, då ska vi se grundrytmen i det här spelet, äventyrsspelet Flux. Det handlar om dagar som går som har soluppgång mitt på dagen och solnedgång. Då spelarna förflyttar sig under soluppgången och drar äventyrskort eller gör andra handlingar under mitt på dagen. Och sen på kvällen så lägger man tillbaka kort och eventuellt betalar fluxkristaller för att hela sig om man mår riktigt dåligt vid solnedgången. Så, spelarna tar sina egna tärningar. Alla slår samtidigt. Man gör drag samtidigt i det här spelet. Slår och sen så räknar man hur många lika man fick. Så i det här fallet så är det bara singelslag. Så spelarna, äventyrarna får bara gå ett steg. Men hade riddaren till exempel slagit så här så hade riddaren fått gå två steg för det är två tärningar som är lika. Vi kan låtsas att det är på det viset. Då går trollkaren, eller magen ett steg här och riddaren är på väg åt ett annat håll så hon kanske går hitåt, ner till soldatskolan. En, två steg. Man får gå ett steg om man vill det, man får stå stilla också om man vill det. Det här är så många steg man får gå som mest. Det var soluppgången. Sen tar alla spelare ett kort, äventyrskort, för det området man står på. Och nu står ju båda här i fälten så magen får ett äventyrskort och riddaren får ett äventyrskort. Och så genomför man sen det som står här på. Magen träffar en halvlängdsman, det ser man. Och riddaren gör ett värdefullt fynd. Då får riddaren slå sina tärningar och se vad som händer. När det är avklarat så kommer solnedgången. Man lägger undan korten underst i högen. Det finns inga kasthögar. Man lägger korten underst hela tiden. Och om det är någon som mår riktigt risigt så kan man betala en fluxkristall för att återställa en magipoäng eller en kroppspoäng. Det är dyrt att göra det om man betalar en fluxkristall för det. Men ibland så är det värt det. Och sen bara nästa dag. Man slår sina tärningar och går vidare. Ibland så finns det anledning att gå tillsammans för att man rör sig i väldigt farliga områden. Så att man vill liksom hjälpas åt eller man kanske vill lämna föremål till varandra eller sådär. Eller så går man själv. Då är det lite lättare att samla på sig bra grejer om man går själv. Går man tillsammans så möter spelarna ett äventyrskort tillsammans. Här har vi en lyktgubbe. Det är en utmaning. Då ska man göra något. När solen gått ner kommer lyktgubbar fram och försöker föra dig vilse. Oj, oj. Så ska man då lyckas med något som står här. Och spelaren väljer själv i vilken ordning de vill göra det här när det är utmaningar. Den första som lyckas gör att de som är kvar inte behöver göra det. Då får man lägga undan kortet. Samma sak med fiender. Det finns en hel del fiender att slåss mot som man möter. Det ska vi se i nästa avsnitt, hur strid och sånt fungerar. Vi ses där. Hej!